Regler? Do not cross the line floats into designated swimming areas. Reflective gear should be worn if canoeing. Holy shit. Pluto! Holy shit. Spring upp! Vänster. Radiotornet, vart var det? Där! Där det brinner! Nej, varför? Nej, nu måste du ha lappar. Fitta, nu är en av åtta lappar. Okej, vi fuck it. Varför gör jag sådär för? En av åtta. Varför? Du måste in här, det finns en lapp här. Vi behöver lapparna. Nej, nej, nej.